Kina har nyligen beslutat att helt förbjuda all försäljning av elfenben i landet. Det här är ett viktigt och förhoppningsvis banbrytande beslut. Det här som jag håller i här är en elefantbete som faktiskt är elefantens framtand. Och på grund av den här så skjuts en elefant var 15 minut i Afrika. Den asiatiska elefanten har betydligt mindre betar, men den utsätts ändå för tjuvjakt. Nu återstår att se vad det här beslutet kommer innebära för den illegala handeln med elfenben i världen.